Då befinner vi oss i Agria-stallet här på Strömsholm som används för veterinärbesiktningar under bruksprovet. Och med oss har vi Malena Mulle-Bering som är veterinär på bruksprovet. Mulle, det är ju så att den veterinärprocessen börjar ett bra tag innan bruksprovet sen drar igång med olika saker som ska lämnas in. Vad är det för någonting? Mm. Då är det så att hingstarna som blir föremål för avelsvärdering, som det heter, de har vissa hälsokrav de ska genomgå. Och det är inskickandet av några röntgenbilder. Vi tar bilder med några speciella vinklar på hasar och bakknän. Och sen några år tillbaka så är det också en video som avser en speciell halsundersökning där man efterfrågar någonting som heter struppipning. Och det får de skicka in flera månader innan om de vill och helst så innan anmälstiden har gått ut. Och de granskas och är de okej eller godtas, våra krav är godtagna, så får de gå vidare och komma hit. Och när man väl kommer hit så är det jag som är första station. Och då får de komma in här och jag brukar säga det att jag är den enda i nämnden som får vara lite hands-on. Och jag tycker det är jättetrevligt därför att det innebär ju ändå att man får lite, jag får närkontakt med hingstarna. Och det är faktiskt så att om man nu pratar om lite temperament och så, så är det inte sällan man kan få en ganska bra första känsla för hur hingsten beter sig när de kommer hit. Det är inte så ofta som det slår fel. Men... Och vad är det du tittar på när du klämmer och känner på dem? Då gör vi en ganska enkel klinisk besiktning kan man säga. Vi går över hästen palpatoriskt som det heter med fingrarna och känner på leder och muskler och rygg och så att det inte är några fula svullnader. De ska vara fit for fight för att gå i provet kan vi säga. Vi lyssnar på hjärta och lungor såklart. Och vi tittar också lite snabbt, inte i munnen men så att de inte har några grava överbett eller underbett. Och så mäter vi mankhöjd och skenbensmått. Som också är en del av liksom beskrivningen av hästen. Och sen får de röra sig. En enkel gångartsundersökning i skritt och trav fram och tillbaka. Och så tar vi vissa prov. Basen i all avelsvärdering är att det är rätt individ. Så att vi är ganska noga med att kolla chip mot passet som då hästägaren har med sig. Och sen tar vi också tagelprov för att alla godkända hingstar ska göra ett DNA-prov. Så att det verkligen är rätt individ som har kommit in i provet. Så det är vår uppgift här. Och hur ser hälsokraven ut? Och är det också så att det skiljer sig mellan olika förbund och olika länder? Eller är det skiljer sig en del, absolut. Man kan säga att de flesta förbund är väl intresserade av att kontrollera det som skulle kunna vara ärftliga sjukdomar. Och så är det även för SVB. Vi pratar om något som heter osteokondros. På vanlig svenska så säger man gärna lösa benbitar. Och då tittar man på vissa speciella strukturer i vissa speciella leder och försöker konfirmera att det här ser ut som det ska göra, som inte bär på den här ärftliga sjukdomen. Delvis ärftliga ska vi säga. Likadant med struppipning då, att man inte ska ha utvecklat förändringar i svallet som gör att man kan löpa risk för att bära det vidare till avkommor. Är vi tuffare eller snällare här i Sverige skulle du säga? Nej, jag tror väl att vi är väl, jag ska inte säga snällare eller tuffare, det finns ju en diskussion kring det här hur mycket röntgenbilder man ska ta och det kan man ju tycka mycket om, men jag tror att vi ligger på en ganska hygglig nivå jämfört med de andra förbunden. Det finns stora förbund som gör mer saker eller kräver mer omfattande röntgenbilder, men vad ska jag säga? Det finns faktiskt röntgenbilder som kan vara lätta att fuska med också, om man ska vara helt ärlig. Och då tycker jag det är angeläget att försöka hålla sig till den undersökningen som vi vet kan tala sanning om någonting. Och ni håller er till benen där, inte nacke och rygg och så? Det är så här att bara ta röntgenbilder och tro att det är en sanning som talar för hälsa, det är inte riktigt. Hästen kan se ut på väldigt många olika sätt och ändå vara fullt fungerande och inte ha några ärftliga sjukdomar. Finns det något man kan säga som är en vanligare anmärkning vad gäller hälsostatus på hingstarna än annat? Nej, men man kan säga att det är faktiskt några stycken som visar lite osteokondros som skickas in varje år. Nu kommer ju inte de hit, men under åren har vi sett att det är ungefär
2-3 stycken per 100 ungefär som visar anmärkningar som gör att de inte kan få komma hit. Så det är inte jättemånga. Lite färre vad det gäller halsundersökningar. Sen kan man ju alltid fråga, de är säkert sållade redan innan. Någon har ju berättat för dem att det här är ingen idé att skicka in. Och om man ser till sporten så har ju fler och fler toppryttare i hoppning börjat tävla utan skor på hästarna. Hur viktig är hovkvaliteten och är det något ni kikar på? Mm. Vi har ju faktiskt väldigt bra studier på vad som är hög arvbarhet på, som det heter, och vad som inte är det. Och just hovkvalitet, där vet man faktiskt med bra säkerhet att det har en hög arvbarhet. Så att vi är noga med att titta på fötterna och på hovarna och beskriva deras kvalitet. Och det gäller också att andra delen av nämnden ser inte hästarna på det som kallas fast underlag, som är vad vi har här inne. Och vi har ju möjlighet att lyfta på fötterna och titta under till och göra en beskrivning. Så hovarna är definitivt viktiga. De tittar vi noga på. Mm. Det låter bra det. Stort tack för det. Det var ingenting. Tack själva.